I den här videon så tänker jag köra Roblox och Jailbreak. Eller Jailbreak. Wow. Hello. Som kallas Mario. Hello, jag heter Hero Spartan. Hello. Ja, här är jag. Hej, doktor! Åh, oh, det är din fanboy. Det är en fan till dig. Vänta, nu ska jag börja. Kan du? Ja. Okej. Hej och väl. Jag måste göra riktigt bra. Kom, du dumpar vann. Du dumpar vann. Har jag? Va? Spring. Bum. Är en doktor. Okej. Det är en helikopter där. Oh, vi tar den. Hoppa inte tuffmatta, det kan vara farligt, man kan bryta benen. Nej, den är låst! Men jag har kickar. Rantan. Du går in på, åh nej, det är polis där. Okej. Okej, vänta så den går. Okej, vi är redo att låsa upp och så springer vi som fan. Oj, förlåt att jag svär. Åh, hej hallå. Kompis och svensk. Åh, vem är det snubbe? Och sprang du in? Nej. Vem är kompis och svensk? Hejsan. Han öppnar där. Han försöker bara lura oss. Okej, kom igen. Ska vi ta den här vägen? Ja, kom igen. Okej, han kommer. Kör. Öppna. Oh shit. Vi tar SWAT. Svart, twat, inte rätt. Jag tar svart bil. Jag har en trött bil. Nej, det var polisen som satt i min bil. Nej! Ja, det ser. Polisen sitter i min bil. Varför låter den mig inte svänga? Vänta, va? Vad är fel? Polisen, jag kan inte svänga med den här bilen. Jag har en polis. Jag kan inte svänga. Vänta, om jag byter till Xbox-kontroll. Oh my god, jag kan köra med Xbox. Det kan jag med. Jag kör med Xbox-kontroll. Oh, nej. Det sitter en polis i min bil. Hur låser jag? Vad är det här? Jag kan inte ens komma ut härifrån. Okay, det är jättekonstigt att köra med Xbox-kontroll. Åh, oh, yeah! Man ska inte kunna, man är inte okej. Jag öppnar, kom. Oh shit, vänta, hur springer man? Går det så springa? Åh, oh, ja. Vänta, nej, här springer man, okej. Okay. Det är så konstigt att köra med Xbox. Men det är mycket roligare. Ja, jag har en Xbox-kontroll. Jag är inkopplad. Jag köpte den på några dagar. Nej, det har jag inte. Jag köpte den för att jag behöver den typ så Forza Horizon 3 och grej. Så jag köpte den. Det är Xbox Pro-controller. Den är liksom som en julgran, seriöst. Den bara bim. Vart ska vi nu? We need to run for the car. Oj, vad det laggar för mig. The train. Oh shit, vi går och rånar. Nej, vänta. Först vi behöver ta en helikopter och sen. Jag alltid vill att få med den där. Hjälp, polis. Jag är arresterad. Hjälp mig. Du kan. Hjälp. Vad händer? Du kan. Jag är arresterad. Nej, jag blev arresterad. Här sitter jag i min cell. Oj, jag råkar slå till typ mitt. Kolla, de har pimpat upp det här lite. Jag råkar slå till mitt fönster. Ja, det ser mycket snyggare ut. Ja, det är såhär blått golv och grejer. Man bara, Swedish! Ja, men, hello guys! Jag har den där kompis och svensken snubbe, jag tror Abba den för typ en år sedan. Jag kommer inte ihåg. Hon var inne på ett server och bara, hej Dan, oh my god. Swedish team. Vänta lite, jag ska hämta min Xbox-kontroll faktiskt. Nej, det är jättekonstigt. Nej, det är att köra. Alltså, det är konstigt. Det är som att köra Roblox på Xbox. Alltså, voilà. Alltså, ja, det är precis samma sak. Det är så dåligt med Roblox på Xbox. Jag har det, men då kan man. Oj! Man kan inte joina sina vänner om de är på PC eller mobil. Wow, shit, vi har flagg. Kan man inte? För det är bara Xbox och Xbox. Det är en snubbe med en polishatt. Vi försöker rymma nu, okej? Okay? Aj! Let's run, better run. Ja,
Nu så lovar jag den här magiska lådan. Nej, slå mig inte, jag dör! Ni... Åh, oh, vänta, vi pickpockar. Break out! Break jag håller på, Nej, jag blir också arresterad, vad händer? Jag ska hjälpa dig. Nej, jag breakar ut dig. Vad händer? Du breakar ut mig, men sen hamnar jag i fängelse ändå. Och nu blir jag arresterad. Man kan pickpocka med att man är arresterad. Vänta, va? Min gud, bara blev helt knäpp. Jag skärmdelar på Discord. Men du måste se det här. Okej. Dela. Kolla min gubbe. Han flyger. Jag skulle sätta mig på stolen. Jag kan inte röra dig. Jo, det kan jag, men... Har du fått en ny maskot också, en lilla fågel? Ja, nu ska jag sluta. Det är jättemånga här som sitter fast i fängelset. Hoppas ni inte typ spanna mig på Discord bara för att jag visar mitt namn. Ja. Men de såg inte din Discord-call, så det är nog helt okej. Ja, just det, man behöver Man behöver koden och namnet. Ja, det nu springer vi. Det är jättebra. Vi pickpockar, Jag skulle vilja att man hade samma sort på Skype. Men då kunde jag säga det till dem jag ville och... Inte få massa spam, bara suba på mig! Ja, jag fick en snubbe. Han har 3 subscribers, så jag gjorde precis en vlogg som var jättedålig. Han la till mig på Skype och bara suba på mig och så länkade han sin video. Och det enda de gjorde var att de åkte vid Airboard just uppe i Ica. På vloggen, den var jätterolig. Ica bara? Ja, men jag vet inte var de bor. Ja, vi blockade in honom. Åh nej, kolla mig! Jag sitter fast. Åh nej. Okej, nu är han distraherad. Nu går vi och slår på lådan. För jag vill råna tåget, det är... Dinoboy 112. Kom, nu går vi råna... Han kommer. Shit, nej, det är en till på polis. Polis gick in hit, nu slår vi sönder. Men jag slår på lådan, kom nu. Punch on the box. I'm punching you. Vad lång tid det tar. Spring! Run! Oh, the other kids with the pump. Man måste öppna den här nu också. Ja, det har varit så i typ 1000. Ja, men varför? Mitt tangentbord börjar bli lite slött. Ja, kom nu. Ja, du har haft det i typ 5 år. Ja, jag vet. Du borde nog skaffa bättre snart. Ja, för den håller på att gå sönder. Är det musplatteknapparna de där? Nej, vänta, jag vill köra Enter Driver. Varför kan inte jag styra? Det är jättekonstigt. Jag kan inte styra. Om jag gasar så kan jag inte styra. Okej, okay, jag switchar till Xbox bara för att annars kan inte jag köra. Jag vet inte, jag kan inte svänga. Jag har Battlefield, jag körde lite Battlefield så länge. Yeah. Nu kör vi Roblox här. Jag ska inte gå och dumpa han. Har du credit card? Nej, vad heter det? Inte credit card. Vad heter det där kortet man kan få? Okej, nu går jag ut i Battlefield. Nu går jag in i Roblox. Kom igen nu! Vänta! Någon har en sån här! Akta! Polisbil! Polis Lamborghini! Kommer! Jag tog en vanlig bil. Okej, vart är du? Hur låser man sin bil? Du trycker på lock. Ja, men när man är i rob... När man är på kontroll... Åh, nej, kom! Ja, okej. När man är på kontroll. Jag vet inte. Kom igen, jag är vid garagen här. Jag switchar tillbaka och hoppas det funkar. Hjälp! Nej, det funkar inte. Det funkar inte, jag switchar tillbaka. Aj, aj. Alltså jag försöker lära mig att köra på kontroll nu. Jag vet inte hur man gör. Åh, hjälp min bil! Nej, vad händer? Vart är du? Vad är du egentligen? Åh, där är du! Kom igen, jag hoppar in i din bil så kan jag köra med tangentbord. Nej, det är polisen!
Oh, det är en SS-önade polis. Han har hot dogs. Hot dogs! Hot dogs! Hot dogs, gratis för Ica. Gratis hot dogs för Ica. Jag har sett mig. Vart är du? Jag vet inte vart du är. Jag blir stressad. Jag hackar en helikopter så vi kan hoppa in. Du, Julie, står öppen. Yes! Okej, okay, jag flyger iväg med en helikopter. Ja, jag ser dig. Jag är här nere. Är det du? Ja, det är jag. Hoppa ut. Kör! Det är en odesesamlade polis. Vi åker efter tåget. Nej, men jag har aldrig gjort det förut. Vi kommer jättesnart åka iväg, så därför åker vi till där det börjar. Jag har aldrig rånat tåget förut. Det här är spännande. Barom. Bam. Så det här är spåna fram. Nej, det spånar fram. Så man ska alltså gå in där bak på tåget, eller? Här börjar det. Så man, om du ser röda fangen här så ska du hoppa in i dem. Vi ska hoppa fallskärm ner på tåget. Okej, jag har aldrig gjort det här förut, så jag vet inte hur man gör här. Oj, kolla, det är några kampar här. Det ser ut som att de kommer från Legoland. Ja. Legoland? Ja, för länge sedan. Jag har varit här en gång när jag tog sjuk. Samma här! Vänta, gangster! Gangster? Oh, nej! Nej, jag stod på kanten av helikoptern som är gangster. Kom in här, du kanske överkör. Jag har inga vapen eller någonting. Inte jag heller. Let's go! Snart kanske du kommer ut där. Mm. Och kan kommer vi bli påkörda. Check your drawer from your everybody. Va? Oj! McLaren, what? Gratis keycard. Gratis keycard. Ja, okay. Gärna! Gärna! Snart det inte blev hashtags. Då kommer vi bara bugga iväg ut i himlen, tror jag. Det här kanske inte smarta sig det, Mr. Dr. Fobb. Head to the criminal base to pick up some more items. Wow! Nu ska jag skriva någonting viktigt i chatten. Åh, tåget kommer! Upp i luften! Nej, vi ska bli påkörda. Åh, shit! Åh, vad händer? Det buggar! Okej. Vi måste göra Assassin's Creed-saker. Ska vi hoppa? Okej, hoppa! Jump! Nej, vad händer? Jag är förlamad! Hej, Sam! Hur kommer man på tåget? Jo, jag är här! Okej, kom här! Man ska hålla in i här. Och sen ska jag öppna dörren! Wow! Oh my god! Chilla, Gunilla, tåget! Vad händer? Du, jag flög hela... Vad händer där? Jag bugade över hela mappen! Jag flög över hela mappen, min kropp såg ut som spaghetti. Shit, jag med! Jag är vid military base, för jag dog. Eller kul av mig. Jag buggade över hela mappen, what the... Jag med, jag är borta vid något berg. Nu ska se om jag kan köra. Vad? Konstigt. Nu kan jag köra bil, äntligen. Nej, vad helikopter, va? Vart är du? Jag går till... Jag bort till jag vet typ vad man kan komma upp på tåget. Du, vår helikopter flyter upp och ner i luften. Va? Seriöst, jag är här, ja. Jag vet hur man kan komma upp på det, men det där berget där på lilla polisstationen ligger. Där därför så kan man hoppa upp. Men man kan väl hoppa upp på kanten som jag gjorde. Du, tåget är här. Jag är vid tåget. Jag med. Oh shit. Du, det är en kriminell här. Jag försöker hoppa på.
Oh shit, jag blev mosad och flög iväg igen. Aj, jag flög iväg typ 100 km. Nu ska jag på det här tåget. Bara jag är borta vid banken. Nej, varenda gång man fick hoppa på tåget så bara flyger man iväg. Oj, där flög jag iväg en bit. Oj, mitt huvud landade på ett träd. Okej, jag är i criminal base. Jag är vid banken. Ja, vänta, har du kickard? Kickard. Ja, jag vill råna någonting. Jag vill råna. Oh shit, jag körde på en polis. Han sitter i min bil. Nej, jag blev utkickad. Jag blev gripen. Vad är det? Stackars Dr. Fopp. Nu kommer jag hämta dig. I'm on my way. Let's go! Gratis keycard! Nu kör vi. Nu ska jag hoppa. Var är du? Jag väntar här utanför. Jag är snart här. Nu är jag här. Och jag flyger i luften! Men vadå? Apfop. Det är en odesignad polis här. Det är en polisnubbe. Det finns en bugg som man kan komma under mappen här. Man kanske har fixat det. Men det är en polisnubbe här i alla fall, ska jag säga. Oh shit, vad gör han? Hur kan han slänga ut mig med bil? Hur slänger han ut mig med min bil? Och nu lyckas han låsa min bil. Han jagar mig. Nej, de kastar ut mig. De är hackers. De är hackers! Hur kan han arrestera mig 10 meter bort från mig? Det är bara... Okej, jag har keycard. Okej. Axel nummer 1 är inne också. Han har jättemycket pengar. Han är en prisoner. Vi ska skapa kaos på det här stället. Vi ska göra ett terrordåd. Åh nej! Bum bum bum. Var är du? Jag är fast i fängelset. Nu blir jag utsläppt. Okej, var är du? Jag är på väg upp för... Hej! Kom. Oj shit, har du inte typ en pistol och skit? Okej. Let's go! Nu går vi döda massa fängelsesnubbar. Ta hennes keycard! Jag har gratis keycard! Nu måste jag skriva snällt och fint TOX. Tänk om man arresterar och sen. Oh shit, det är en till polisman! Polisnubbe! Jag skriver teams. Döda han! Assassinated. Nu går vi döda massa folk som sitter i fängelset. Nej, polis! Vi dödar dina fanboys. Okej. Nej, alla puttar in mig där. Ingen vill gå in. Kom. Vi kör Team Swede. Vi dödar den här snubben. Nej, han är med i Team Swede. Sverigeligan. Ja, Sverigeligan. Nu kommer jag på precis vad min fan det ska heta. Sverigeligan i Roblox. Sverigeligan. Nej, nu får inte skriva så. Okej. Kom igen, polisstationen. Vi går in på polisstationen. Det är inga poliser här. Oh yes. Jag har bästa vapnet i spelet. Okej, Sverigeligan till att ta. Jag är på väg upp på taket. Det finns ingen helikopter. Sverigeligan! Jag öppnar gaten här. För Sverige! Jag gillar hur de har satt ett sikte. Man kan sikta här och bara... Jag är uppe på helikoptertaket. Vart är du, Dr. Fopp? Sverigeligan är på ingång. Vänta. Någon. Okej.
Var är du? Dr. Fopp, jag ser dig, kom. Sverige ligger där på väg. Det kommer, poliser är på väg, poliser är på väg. Ja, då springer den nere. Vi ska skydda av den här, de kommer där nere för. De kommer där. Jag vaktar den här ingången. Inkommande, inkommande! Skjuta dem! Jag går bakifrån. Han är här! Han är låg, jag dödade han! I killed him. He was assassinated. Ja, jag vet inte om alla kommer få plats på den. Vad är det där för brinnande? Hi guys! Det är Sverigeligan! Jag är engelsk. Hi guys! Hello! Roblox! Yes! Roblox, good for people. Jag ska man kunna såhär, dansa det här istället för bara slash it dance. Slash it dance. Man kan inte dansa det här längre. Oh, you wanna fight against the legendary. Dun. Boom. Okej, vi springer, YOLO. Jag finns plappa. De säger att det kommer en polis. Vi tar en SWAT-bil. Okej. Okay. Alla hoppa in i SWAT-bilen. Get in the hoppa SWAT car. In. Get in. Sverige liga till attack. Nej, han dog inte alls. Kör, öppna grindjäkla. Kör. Yes. Vi dumpar den där stubben. Men vem bryr sig? Nu kör vi! Det här är riktigt Savage Level 101. Nu går vi runt det där dumma tåget. Bim. Men tåget är jättesvårt. Kan vi inte råna någonting enkelt? Jo, ja, och värma upp först. Men jag har aldrig rånat det där tåget, så jag vill jättegärna göra det. Oj, det fanns is här. Hur man vänder upp sig igen? Hur man B? V. Jag har inte kört upp så länge. Shit. Vi tar banken. Sverige. Ja, det här är som enkel stöt som går på TV. När de här tanterna rånar den. Det är också det där är jättebra. Det här är enkelstöten fast i Roblox. Okej, okay, det är jättemånga poliser, I'm out of here. Vi går till Jewelry Store istället. Jag har sådana uppgraderat så jag kan få mer pengar där. Och i banken. Shit, tåget här. Ska vi ta det? Okej, vi tar det. Kör. Vi hoppar ner från, men vänta, nej, från här uppifrån. Wow, vad händer? Jag flyger! Där uppifrån! Kolla vår SWAT-bil! Jag hoppar från bron! Ja, men jag flaggar. Hoppa av bron! Jag ska det! Jag måste springa! Jag är på! Jag öppnar dörren här. Varför får jag inte komma in? Jag står på den! Jo, stå! Vad händer? Alltså, det här är så buggigt. Jag öppnar precis dörren. Yeah. Och jag ser dig. Ser du vad buggar iväg? Jag vet, men vi kan ju ändå. Jag ska in. Jag kommer in. Nej. Vad händer? Jag är som en levande frisbee. Jag förler. Oh. Och jag flög iväg som en jäkla raket. Jag går inte så bra i Sverige. Nej. Alltså, det här tåget är så buggigt. Okej, men för mig i alla fall så får den här videon sluta nu, men... Ja, vi lyckades inte nå tåget. Det kanske blir en del 2 om Sverigeligan. Ja, del 2 om Sverigeligan. Mm. Ja, det blir samma här. Hej då! Om vi får 10 timmar upp så blir det en del 2 om Sverigeligan. Så tumma upp den här videon så mycket ni kan. Och om ni tummar upp min på 10 likes så blir det en till del. Hej då och ses i nästa. Hejdå.